Välkommen till min YouTube-kanal. Idag ska jag sminka mig. Jag inte för att jag brukar sminka mig. Det är tyvärr första gången. Och jag är så taggad. Och jag kommer bara börja med den här. Jag kommer ta de här typ detaljerna först. Så jag tänker bara att vi kör igång. Så helt enkelt har jag direkt tagit mörk på, för jag ska sminka mig till en helt annan person. Jag är så taggad. Så vi börjar bara. Ja, det är ju tydligen första gången jag sminkar mig. Ja, så jag tänker liksom att det går inte bra här liksom. Man bara, clear. Men ja, då får bara fortsätta oss fram. Helt enkelt, jag är klar nu. Alltså, jag vet inte om det är synt. Det blir synt väldigt jämnt. Men whatever. Jag kommer faktiskt att... vi går efter den här. Och den här blåa tänkte jag ta. För jag vill inte ha... Den här är varit blå. Jag använder alltså väldigt mycket. Den blir syrre då. Och helt enkelt. Alltså nu bekliver jag min näsa. Men det kommer säkert en gång. Jag får helt enkelt bara fixa sen. Så ska man ha upp den här också. Så får vi se efter. Så jag inte ska jag bara dutta på. Det är första gången så. Jag bara, whatever, hur gör jag? Eller, jag bryr mig. Men... Så. Och så ska man helt enkelt bara göra så här. Jag brukar, alltså jag har aldrig sminkat mig. Jag har bara gjort det kärlek med min syra. Men min kompis Cecilia, hon är inte här just nu, i alla fall. Jag gjorde en challenge med hon. Jag skulle sminka henne, så det var inte direkt, det var en. Men en annan så, med min syr och min kusin. Så det är jag, det var helt enkelt. Men vi drar oss fram till helt enkelt maten, så vi får liksom se efter. Jag kommer att bli så här lite gramma. Jag vet inte hur det liksom ser ut. Vi får bara se efter att vi går vidare till maten. Så jag tänker att vi ses. Oh, nu har vi ätit och det var alltså jävla gott. Jag ska ta lite Lypsyl. Alltså jag vet inte, jag ser ju inte. Alltså jag ser inte med mat här. Ja, men det var ju bra nog va. Så helt enkelt ska jag bara ta lite Lypsyl, så kör jag kommer. Alltså det går ju inte direkt så bra, men ja, det mesta får det ju liksom. Så nu ska jag bara göra lite runt, så. Så nu ska jag bara köra lite runt. Ja, det är alltså, mitt ansikte, det är så... Det ser så fult ut. Jag ska faktiskt gå ut och hoppa lite. Så tänkte vi bara köra igång. Så då fortsätter vi bara ner och kan. Ja, så tänkte jag bara. Tjo! Jag hatar smink så jävla mycket. Så jag väljer bara, jag tar bara de här två grejerna. Jag orkar inte mer att ta mer. Jag vill liksom vara mig själv. Jag ska sätta bort det nu. Men i alla fall, glöm inte att likea. Alltså tummen upp. Prenumerera. Glöm inte att ni är bäst.
Så då har denna vloggen gått. Det var ganska kort, men ja, vi ses helt enkelt imorgon.